långa ben och sitt. Spänn magen. Sitt, sitt. Tummen upp. Rör lite på innertygen. Och sitt. Och så går du ner till stav och vänta på dig nu och sitt ner. Bra, och spänn magen nu Sara. Nu är det de här magrutorna som ska jobba. De som är där ska bränna ordentligt. Och sitt, sitt, sitt. Tummen upp. Sitt, sitt, sitt. Och så kommer du fram i galopp igen. Det är bra. Sakta av till trav igen. För där släpper du iväg honom. Så tänk halvhalt och nästan ner till skritt tills han galopperar, så kan inte öka traven där. Här sitter ni. Halvhalt. Håll i. Galopp. Såja. Är du med? Där. Så att det blir en fattning så han inte travar in i galoppen. Bra. Och sitter. Var leder. Titta vart du ska. Formar. Och sakta av till trav. Och sitter. Och ställ höger. Ställ höger. Ja, och sitt, sitt, sitt. Spänn magen så han inte drar i sadeln. Och galopp igen. Halv, halv. Böj, galopp. Ja, formar in i sidan. Där är det. Och så långa ben och inte knipa med knäna nu, utan ner i sadeln. Böj höger. Böj huvudet till höger. Ja, bra! Och sakta av till trav. Sitt, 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 sitt.